Tjena, tjena! Idag flyttade jag till Göteborg. Så smart som jag är tänkte jag, wow, jag packar ner allt jag äger i 3 väskor. Det gick lagom bra. Så här såg dagens outfit ut. Och så här såg den ut när jag tog av den, för att det var så jävla varmt. Det blev alltså vår i Stockholm. Synd att jag åkte ifrån samma dag, va? På tåget köpte jag hela sviten för mig själv. Nej, jag hade bara tur. Men det var lite dammigt för att vara en lyxsvit. Hur som helst, jag klagar inte. Men nu kommer en 3 timmar lång tågresa, så jag lägger en liten montage. Oh! Mim tics åker tåg, Mim tics åker tåg, hela väg till Göteborg, yeah. Bruh. Och där var vi framme i Göteborg och sitter nu på spårvagnen. Och strax fram i lägenheten. Så ladies and gentlemen, say hello to my new crib.